Och det, vad ska vi börja med? Hållningen kanske? Alltså vilka, hållningen. Hur du står. Hur man står, jag sett framifrån och bakifrån och från sidan. Alltså jag ställer mig i profil här nu då. Och sen så ska jag då försöka ha tyngdpunkten här under hålfoten. Och jag måste då, eftersom vi är ute hela tiden och så måste jag ju kunna stå bekvämt också. Så det är, ja. Och sen ska vi rulla ihop oss då. Så då krummar vi lite grann med ryggen. Och så får man fram höften. Och man får också fram knäna här. Så vi liksom bara sjunker ihop. Så. Glöm allt. Vad fin hållning här. Det här är alltså så. Det är väldigt fint och väldigt avslappnat också. Och ser vi om lite framifrån nu så är det här med tyngdpunkten och tyngdöverföringen. Det är liksom väldigt, väldigt viktigt. Och då ska vi alltså ha näsan över knät som är alltihopa är över skenan här då. Så då sjunker vi ihop och sen så står vi så här då och glider på ett ben. Vi ska kunna prova det här sen, vi kommer att prova att vi står så här. Och står på ett ben och åker helt enkelt och står så skönt vi kan. För de tre saker som vi ska uppnå, som jag hoppas här, det, vi kanske klarar av två av de här sakerna nu idag. Ja, allihopa, okej. Okay. Det ena, vi ska lära oss att åka på en skridsko, hur man liksom förflyttar kroppstyngden från det ena benet till det andra. Det är så vi skapar fart. Ja, det finns flera sätt att skapa fart. Man ändrar skjuter man från bara med benen. Det andra är att man lägger till att man flyttar kroppstyngden. Det är då man kommer upp i överljudshastighet. Det är det som är skillnaden till mindre ansträngning. För det kanske inte är meningen att vi ska åka jättefort. Men vi använder samma teknik för att åka långsammare men lättare. Så vi spar energi. Och de övningar vi gör nu, då går vi kanske ner lite djupare än vad vi gör annars när vi är på sjön och åker. Men det är ändå samma teknik. Och sen, för då kan vi lättare känna när vi har trycket under foten eller skridskon. Så att vi vet var det finns någonstans och var vi kan hämta den. Och sen gäller det när vi ska åka långt att vi hela tiden måste försöka förenkla den här rörelsen. När vi väl har hittat känslan, då kan vi börja förenkla och förminska och spara energi hela tiden. Så vi kommer att gå kanske visa lite djupare än vad vi ska göra med att åka med på ryggsäcken sen ute på isen. Så är det. För det kan ju vara skönt när vi får motvind att vi kan gå ner lite djupt och borra en stund då för och komma fram på ett bra och lätt sätt. Sen när vi får medvind och går lite lättare, då kan vi resa oss och ta det lite lugnare. Men fortfarande så måste vi behålla tekniken. Men alltså, det är en sak med ryggsäcken bara, för att även ryggsäcken gör ibland att du kan hitta den här bra, att den kan hjälpa till med ända. Ja, just det. Få lite mer tyngd bakåt kanske. Alltså det är en sak, den här att vi åker på ett ben. Det är liksom grundprincipen i all skridskoåkning, det vill jag påstå. Det andra är att när vi skjuter ifrån, ska vi försöka skjuta ifrån, gärna med hälen om det går. Alltså så långt bakåt som möjligt med den delen av hela skenan, då lägg trycket mot hälen. För skjuter vi ifrån med tån, det innebär att då skjuter vi bakåt, det blir som sparkåkning. Då får vi komma upp kanske 20 km i timmen, inte mer. Utan vi måste skjuta från åt sidan om vi ska skapa fart. För det vi gör när vi åker skridskor, det hörs på namnet, vi skrider fram. Det är som valsen, brett åt det hållet och brett åt det hållet. Vi skapar oss bredd hela tiden. Det är då vi kan skjuta från. Det blir ungefär som man ska kasta en boll. Dra inte tillbaka armen, då blir det väldigt korta kast när man ska kasta en boll. Men det kan vi använda hela armen, så kan vi kasta jättelångt. Vi ska prova det alldeles strax här. Vi kan köra hela. Ja, vi kan ta en stund. Vad sa du? Vi kan ta den en stund. Ja, den här. Vi kan ställa oss upp allihopa. Försök skapa lite plats. Alla kan ställa sig. Ja. Ja. Vi provar hållningen först då. Men då kan man alltså ta hjälp av, ska vi sätta armbågarna på knäna ungefär, eller någonstans så här. Och så sjunker vi ihop då. Och det hela är. En knytnäve lite drygt emellan. Och
sen om ni funderar på... Det kan jag få för köttbullen. Ja, rundad rygg eller catback är bra. Och för att nå dit så ska vi vrida upp bäckenet åt det hållet. Inte åt det där hållet, utan ungefär som vi män ska stå och försöka kissa så långt som möjligt. Och vi ska och det sitta att... som när vi kissar. Ja, det kanske gör jag. Okej, wow. Man lär sig alltid något. Och vi säger tävlingsställningen, då är man så djupt ungefär så att man sätter knän, eller armbågarna på knäna och vilar här nere ungefär. Då. Här nere ligger man och kör om man vill köra riktigt fort. Men det är viktigt också att man står bekvämt, alltså så att vi kan... Men hur djupt vi än står, så försök ha rundad rygg, jag är skitstel. Men och försök vrida fram underdelen på bäckenet, även om vi ställer oss upp. Det var därför Håkan såg lite krum ut så att säga. Ja. Prova och gå ner så här med liksom med rak rygg. För att känna skillnaden. Och sen gör ni nästa gång med böjd rygg. Hur långt kommer man? Ja, det är väl så mycket enklare där. Det fanns ju, jag vet inte. När jag var lite yngre, då fanns det en hockeyspelare som hette Stisse Johansson. Sötälje. Han åkte inte med den här catbacken. Han åkte som en gorilla med så här. Han var inte speciellt bra på hockeyskridskor, men han hade ett stort bröst. Den första övningen är att vi kan stå som ganska... Nu ska vi testa det här med tyngdförflyttningen. Ska vi flytta lite på det här bordet också? Ja, det kan vi göra. Ja, vi får inte plats. Absolut. Vi står nu ganska tätt ihop med benen, så ungefär så här. Axlarna är... Ja, vi ska stå rakt. Nu har vi tyngdpunkten när vi börjar övningen. Ha tyngdpunkten i mitten här. Och sen ska vi känna, när du flyttar tyngden, det är det som skapar fart, säger jag. Och när du skjuter över höften över det ena benet. Och när vi kan lyfta det andra och stå kvar, då har vi liksom hittat tyngdpunkten på det benet. Sen går vi över till andra, så lyfter vi försiktigt bara. Och är man vinglig så har man dåliga skor alltså. För mjuk sula, ja. Eller så ska du sula. Men knepet är att man trycker över höften när man står på golvet så här. Eller man står lika på isen också. Men om man känner så här nu att vi flyttar tyngden, det känns inte speciellt kraftfullt, eller hur? Utan det är liksom man bara fjuttar över, vi får liksom ingen kraft. Men skulle vi dubblera bredden, prova den. Svårt är det lite trångt. Ja, så här. Ja, just det. Prova så här. Och sen så skjuter vi över med rakt igen ut åt andra hållet. Då känner du, då kan vi trycka på ett helt annat sätt. Någon som känner skillnad? Ja. Definitivt. Bra. De här två ska vi prova med på isen, för att det är så här låg i skridskor, inte med båda i båda grillarna i isen. Man har en i taget. Ja, en i taget. Man låter så. Men det är svårt att visa på båda. Men just nu för att bara känna tyngdöverföringen. Just ja, över dit. Och sen över till andra, hela vägen. Jag tänkte bara tala om att det är din höft som styr där. Ja. Och för att göra den här övningen, för att vi ska känna, vi ska inte träna för länge varje, vi ska inte få någon mjölksyra. Vi ska vila en hel del, för får vi mjölksyra då blir det liksom bara smeten. Den här övningen som nu ska göra, den brukar alla skratta åt, den ser ganska fån ut. Den är ganska bra, tycker jag. Och den här ska vi också göra på isen med skridskor. Vi står så här igen och går tillbaka den här ställningen. Så tar vi kanske höger hand ner på vänster tå. Kom då ihåg ställningen. Försök skjuta fram med rundare rygg. Ja, det är bra. De kan hopp. Andra armen ser ni rakt upp här. Så vi snurrar på fälle. Och sen så vrider vi över.
Och det vi gör nu va, är att vi flyttar liksom över höften, vi har flyttat axelpartiet och vi kan fortfarande lyfta den andra handen, eller andra foten förlåt. Vi flyttar oss, nu är det lite yoga och det är upp där vi ska flytta hit samtidigt. Den här känslan, som åker 500, har gärna fötterna kvar i isen. Du kan ha fötterna i. Ja, just nu i alla fall. Men den här känslan som man känner nu, den här kraftöverföringen man kan få, det är den de känner, de här tävlingsåkarna. Fast de får ännu mer för att de kan åka mer brett i och med att de åker framåt. Om jag säger en sak, när du gör den där övningen också, så tittar ju du, ser det hans kropp är rakt framåt. Han har ingen nedvridning. Nej. Utan han tittar den här riktningen framåt. Ryggraden är i liksom riktningen. Ja. Jag kan vrida upp axeln så här va? Det här förhindrar den nedvridningen som en del kan få. Som jag har lidit av många år. Ja, jag gör den. Men om ni tittar så, gå upp ordentligt. Ryggen ska vara rakt framåt. När du säger upp så är det med överarmen. Upp, ja. Här. Då är vi uppe på skridskon. Gå ända ut så att säga. Stanna inte i mitten för då får vi ingen fart. För det som gör fart är att vi kommer upp här. Och att vi sen då kan falla över. Och så rakt, dricker då fram. Mm. Ja, titta genom ögonbrynen. Titta rakt fram dit ni är på väg att åka. Framåt. Den här ska vi också träna på isen, att vi först står lite smalt och försöker trycka lite grann så här. Att vi känner att vi flyttar bara tyngdpunkten händer inte så mycket. Så försöker vi ställa oss bredare på isen och flytta från ena till andra. Och sen ska vi också, som nummer tre då, köra den här. Och då kan vi också göra när vi flyttar över kroppen åt det hållet. Samtidigt trycker du uppifrån med den hälen där. Då kan vi starta från noll och skjuta ifrån. Så åker vi framåt. Och skjuter vi uppifrån med tårna istället, då åker vi bakåt. Lite grann så blir det. Det är liksom en första övning som vi ska lära oss och känna hur vi kommer upp på skridskon på båda sidorna. Det är alltså en grundteknik som är ganska lätt att lära sig, den är inte svår komplicerad och den kan ni också lära ut på ett bra sätt, tycker jag, när ni träffar era kursdeltagare. Sen blir det svårare. Men jag bara tänkte på det här med den här medvridningen som kan bli. Den där övningen är ju väldigt bra för att slippa det, för att när man börjar åka så är det väldigt bekvämt då. Det är ju det felet man gör när man börjar åka. Att istället för att trycka ut benet så vrider man över kroppen här, och det är väldigt skönt, men det är, man kommer ingenstans. Och det är väldigt svårt att lära sig av med det här, alltså jag har hållit på jättelänge med det där. Jag kallade det för svängis ett tag, för att jag bara vred över kroppen. Alltså. Jag var svängis två kanske. Det som händer också när vi går ner en bit, vi kan prova det också. Eller vi gör så här, då står du och jag kommer nu överens någorlunda om att det är sidouppflyttning som jag skapar fart. Står du upp, och då kan vi bara skjuta ut benen sådär långt ungefär. Då kan vi bara flytta oss så långt i sidan när det är smala. Däremot om vi går ner, hittar en djup ställning, då kan vi flytta oss dit. Och där har ni skillnaden mellan när du kastar boll, va? Att röra hela armen bakåt, eller att bara i stort sett lyfta med handleden. Så, med mycket kraft, eller att man bara, ja, i stort sett inte gör det. Därför är det viktigt att du flyttar oss i sidled. Och om man tittar på den här Sven Kramer som jag nämnde, han som har varit världsmästare på 10 000 meter. Han utnyttjar hela banbredden som 4 meter bred. I varje skär. Och på en 500 meters bana på raksträckan som är, hur lång är raksträckan? 140 meter? Jag tror han tar 3 skär med ena högben och 3 skär med vänster för att hålla på farten. Så det går långsamt, men det är liksom bra timing. Och drygt. Och jag frågar då. Du åker inte 10 000 meter. Han åker mycket mer. Hur är det långt på skridskorna? Ja. Det är så att ska man ta sig från punkt A till B när man åker skridskor, det är som att kryssa ungefär.
Men hur långt har du nördat in på hur långt skridskorna åker? Nej. Nej, men jag har försökt åka spikrak, för det måste vara mest effektivt, tänkte jag en gång i tiden. Och försöka bara skjuta ut den sidan. Så det har jag absolut gjort, jag har testat det. Jag tänkte, om man ska översätta det här till, alltså grupp 1-åkarna då, som åker fort, ja. De kan väl, åker väl inte till närmelsevis så djupt antar jag, för att nej, det är ryggsäck, utan det går att översätta den här tekniken ändå. Ja, ja, det kan man absolut göra. Men det är likadant, ja, förlåt. Det är inte lika böjd. Nej. Men du är lika böjd här. Mm. Men kanske inte här nere, utan nej, här. Men lika böjda ben. Ja, böjda ben. Att du har den här böjan. Att ja, den är. För det är där du blir stadig och det där. Sen, den här är ju den största muskeln.